Jag heter alltså Sven Rosborg och jag har arbetat hela mitt liv med historia och arkeologi. Jag har varit museichef i Malmö och forskningschef på Fotovikens vikingacentrum och vi har byggt upp det. Det här med historia är fascinerande. När vi var i Fotoviken så stötte vi på alla incoming, alla de här turisterna som väller in. Och vi gjorde olika undersökningar på vad som är de viktigaste turistmålen för de speciellt biburna. Och det är det två saker, vår natur och vårt unika gamla kulturarv. Det är de två som toppar listorna i alla de mätningar som vi har gjort många nere i Fotoviken. Själv har jag då åkt runt under 10 år i husbil från norra Sverige till södra Sverige, mer än 4000 mil med hund och hustru i den ordningen. Och det måste jag klippa bort. Och jag kan bara säga som så att det är uruset hur man skyltar Sverige för bilburen turist. Man hittar helt enkelt inte. Jag har aldrig satsat så mycket pengar på detta och det har aldrig gjort så lite ute på fältet. Det är en katastrofalt. Jag har hållit ett antal föredrag om det. Och det är lite tråkigt därför att just det här, det gamla kulturarvet och sånt, det vill man gärna hitta till på de här platserna. De här sevärdhetsskyltarna och sånt där, det är alltså väldigt kostnad. Men nu ska vi inte gräva ner oss i sådana tråkigheter. Utan nu gäller det. Idag så har jag fått reda på att Hallands historia och Halmstads historia fram till det svenska övertagandet. Låter det bra? Ja. Ja, och ni får gärna störa mig med frågor och sådär. Och eftersom jag är boksamlare hemma så plockar jag mina samlingar. Då hittar jag den här lilla, intressanta lilla, 1912. Vägvisar för turister utgiven av Gustav Sjöld. Och det var ju ganska intressant att läsa sådant. Och de byggnaderna som stod då, eller är det några som är rivna, men de där som är sevärdheterna, de är fortfarande kvar där i den här boken. Innan jag går in på det här ämnet ska jag bara beröra någonting som är väldigt viktigt att ha klart för sig när man talar om historia. Man måste förstå att besökare måste förstå vad man pratar om. Och det tar man för givet liksom som guide ofta. Att, ja men det är ju självklart, de vet det, det. De vet inte när. Ett exempel. Sten Rensson, min god vän på Nordiska museet, när han skulle göra Svenska museiåret, när nu var 1993, så valde han denna symbolen som symbol för hela detta. Och han tyckte den var så jättefin alltså. Det är ju Sankt Göran och Draken i Storkyrkan. Jag blev ju irriterad, som jag kom från de skånska landskapen. Jag sa att, jag menar, där sitter svensken och slår ihjäl dansken. Det är ju det som du ser. Vad är det för något med en svensk historia? Hur kan ni använda en sån symbol? Jag hade bara skrattat. Men han sa sen, ja, jag har visat det för några amerikaner och de bara tittade fullständigt nollställda på mig. Och sa, vad har detta med en svensk historia att göra? Det här, en asberusad cowboy som med en stor pinne sitter och bearbetar en jättekaktus. Det var så de upplevde det. Och detta kan väl sägas i ett nötskal alltså va. Vi har alltså en enorm kunskap, och det är mycket mer än de här. Men de som, alltså, vi måste ju möta dem på deras nivå, de här turisterna som kommer. Och det är ju väldigt viktigt om man är guide också. Det är ett exempel. Sen kan man ta den här hund- och musekvinnan som jag återfann i Nationalmuseet, Danska Nationalmuseet. Hon hade försvunnit i 50 år för danskarna, men jag hittade längst in på Danska Nationalmuseet i en källarbrå där. Och jag gick upp till Vebeck, den gamla chefen där, och sa, du, varför ligger hund- och musekvinnan i er källar? Hon ligger inte där, hon är försvunnen, sa han. Kom igen, sa jag. Så tittar han, så står han och tittar på den här hunden från 300-talet. Så en av kommentaren sa, vad fan gör hon här? Sa han liksom. Men ja, varför jag tar med denna bilden här, det är därför att illustrera. Denna kvinna levde alltså 300 efter Kristus. Hon såg massa. Hon hade kunnat berätta hur det var. Men vi vet inte det. Vi måste tolka.
Och tolkningar är oerhört svårt. Det, vi baserar ju på vår egen tid och vår egen uppväxt och allt sånt där. Och därför så skiftar ju tolkningarna i historiskt tid, hela tiden. Vi kan säga så här att ska vi försöka förstå 1600-talsmänniskorna? Då kan jag bara säga, glöm. Vi kommer aldrig till att kunna förstå 1600-talsmänniskorna. Och då kan vi inte förstå de som ligger längre bakåt i tiden heller. Och varför inte? Jo, därför att vi är produkter av vår egen tid. För att man ska kunna tolka måste man hoppa häcklopp. Den första stora häcken som vi måste hoppa över, kulturhäcken, det är den viktorianska häcken. Victoria i England, som regerade i landet där solen aldrig gick ner, hela världen. Hon skapade från 1850-talet till 1900 så mycket av alla de här sakerna man ska ta i hand och allt möjligt och sånt där, som vi är en kulturbärare av idag. Okej, lyckas vi komma över den här häcken 1850? Ja, då ska vi över en häck till. Vi ska över 1700-talets franska häck. I slutet av 1700-talet, när Frankrike det blev på modet och man sprang omkring och man kastade parfym på sig istället för att tvätta sig och man skulle uttrycka sig fint och man skulle ha danser och allt möjligt och sånt där. Lyckas vi komma över den häcken också? Ja, då ser vi 1600-talet, men ingen kan göra det, för vi är inte skapade, vi är inte funtade, vi har inte det med oss. Till exempel på 1580-talet, eller 1570-talet, drottning Elisabeth. Det beskrivs då att ja, så länge drottningen satt så fick ingen resa sig. Och det, så där fest, det kunde ju vara flera timmar, man satt och drack öl. Vad gjorde man då? Jo, då kröp man under bordet och pinkade under bordet. Det skriver franska sändebuden hem alltså. Hon har ett mycket fördel, hon har nämligen dukar som går ända ner till marken så att man, i guldet, så man liksom lätt kan krypa under och sånt där. Sånt förstår jag inte. Och med detta vill jag bara illustrera vad historia, svårigheterna är i historia, att förstå detta. Och att historia är ett ämne som ständigt rör sig. Man har ständigt nya impulser och att se på saker och ting. Vi ska ta ett sista exempel här. Gustav III, han var ju tokig i teater. Han skrev ett teater om vikingar. Han hade Adam av Bremen som berättade om templet i Uppsala. Och i Drottningholm så skulle man då uppföra det här stycket som kungen hade skrivit. Och här ser ni det. Så här menade kungen att ja, så här kan ju templet i Uppsala ha sett ut under vikingatiden. Han plockade alltså in det man kände från grekisk och romersk kultur och så blev det så. Och sedan så skulle det vara dödspännande, för här satte man då vildmark. Det skulle vara vildmark ju. Har ni varit i Uppsala? Jag menar, där får man söka efter sådana här. Och där har vi grottan där all kraften, nordiska urkraften, kom från. Därför att det var ju här som alltsammans började i Norden alltså. Till och med Bibelns paradis låg ju i Norden enligt en biskop på 1400-talet. Kungen var inte nöjd. Så han konstnären fick göra om det. Och nu har han infört, nu sitter besökarna i en grotta och tittar ut. Nu har han infört något som var väldigt typiskt på vikingatiden i den svenska naturen, nämligen lejon. Han måste ha lejon, så har han satt in lejon här. Men fortfarande är grottan kvar där. Och alla stod och bugade sig. Oh, ers majestät, oh, så bra. Oh, vackert, det är perfekt. Nja, så nja. Nej, nu får jag göra om det. Och när då ridån gick upp i premiären så såg den ut så här. Då hade han placerat det här templet inne i grottan. Nu hade han bara med två läger. Och nu hade han bestämt att Moses stentavlor, det var de som han fann på Mälarområdet. Och därför så har han satt två stentavlor här och givetvis är de som runstenar. Och dessutom en runsten ovanför. Och några uppstoppade renar. Då tyckte de var bra. Och vad lär man sig av detta? Man lär det att det kvittar om det är en professor eller en kung som står och pratar. Och om han pratar i nattmössan så är det ingenting värt. Och vi har tyvärr så att man ska inte lita på det. Bara för de akademiker och sånt där ska man inte lita på de massorna. De som har lärt sig
autodidakter, alltså de kan vara lika duktiga som en professor alltså, inom sitt specialområde. Så Öresund, det var ju en kulturbarriär fram till bron i princip under 1990-talet. Fortfarande så är det så att vissa saker i dansk ska förutom en svensk prata om. Harald Låtan får man inte prata om. Det är förbehållet bara danskar att forska på Harald Låtan. Punkt slut! Så jag ligger i hård fight med danskarna här, men det är rätt så roligt faktiskt. Men titta här! Detta är en sida av en mycket populär tidskrift som går ut i mer än 50 000 ex 6 gånger om året. Det är Skank dansk. Och här har man då markerat, och detta, det handlar om kulturhistoria, arkeologi och så vidare. Mina vänner! Var är Blekinge, Skåne och Halland? Var är Skåne? Det är centrumområdet i det forna Danmark fram till 1658. Det är borta. Och titta hur smart man har valt för att försöka få in Bornholm i det hela. Man har alltså fiskat där och ungefär i Hallandsområdet har man lyckats att få napp och så drar man in Bornholm till det danska. Kungariket, eller dronningriket. Det var min inledning. Innan vi kastar oss över Halland. Ni har inga frågor på detta givetvis. Nej, ni är helt chockade alltså. Ja, ni är helt chockade. Men jag hoppas att ni delvis håller med mig bara. Som sagt, man får gärna ställa frågor. Jag är ju arkeolog och både förhistorik och medeltidsarkeolog. Så förhistorien bör jag känna till det så bra. Men det händer ju mycket inom arkeologin idag. Det grävs ju guld i saker. Alltså i Halland grävs det jättemycket, i Skåne grävs det jättemycket när det är exploateringar och så. Det dyker hela tiden upp nya saker. Det förändrar väl inte i stort bild? Jo, då och då förändras det lite. Men man får lite mer detaljkunskaper om sådana här saker. Själv har jag ju varit väldigt fascinerad av hällristningar. Och vi har ju i Asige socken, har vi de här, jag vet inte om ni har sett de här. Hagbards galge. Det är legend, alltså kring sådana här uppresta stenar, där skapas ju snabbt legender och det finns gamla legender. Och det finns trossingar, rent ut sagt, i modern tid som skapar nya legender. Ta bara av det stenar. Nere i sydöstra Skåne, det här skeppsättningen. Jag ska inte gå in på det, det är en tragisk historia. Varför jag tar upp den här, varför heter det Hagbards galge? Heter det Hagbards eller vad? Ja. Hagbards. Hagbards, ja. Nej, men det är ett G bara. Hagbards borde väl heta. Ja. Ja, det var väl mannen då som blev hängd där, han hette väl Hagbard? Ja. Säger legenden. Ja. Och det står på tavlan där, så det måste vara så. Och varför blev han hängd där? Jo, för att han var förälskad i en kvinna som han inte borde vara förälskad. Han hade ihop med en danska sångerska. Ja, just det. I filmen. Som kom 1968. Ja. Det var en berömd dansk popsångerska. Jag kommer inte ihåg hennes namn som spelade rollen. Och det var ju väldigt vågande scener. Vad hette den filmen? Den hette... Den finns säkert på YouTube. Ja. Nu blir jag fäckt i min son, han blir filmvetare i Stockholm. Döda, det får jag klippa bort också. Vi satt hela kvällen i morgon och tittade på Semmelweis. Ja, ja. Du vet vem det är. Ja. Det gjorde inte jag förrän igår. Det var en mannen som lärde världen att kvinnor, 80% av kvinnorna på 1800-talet dog när de födde barn, bara för att läkarna gick direkt från obduktionsbordet till fönstret. Och han kom på det efter mycket. Mm. Mm.
sjukdomshistoria är fantastiskt intressant också. Ja, Hagbard skall galge, det är alltså den fornordiska sagan om Hagbard och Signe. Där hon är väl kungadotter och så förälskar hon sig i det som blir de avslöjade. Och så hänger man honom och det har sagt att när jag ser att de hänger dig så tänder jag eld på mitt hus. Och så blir hon inne också. Det är en väldigt tragisk. Har ju inget dum med detta att göra, men plötsligt så, wow, här är jättefint. Speciellt på 1800-talet, 1700-talet, då tog man liksom, här står några stenar, det här måste vara galgen och så vidare. Men, vad som är intressant är de här ristningarna. Jag har förtydligat det lite. På denna stenen, om man är rätt slätljus, så ser man sådana här ristningar. Och den där, den är sådär. Och det finns faktiskt en ristning till som man har upptäckt senare tid. Och det är så, det är rester efter två skepp. Det här är från bronsåldern. Det är bronsålders helristningar. Och vi anar inte vad de skulle säga. Det är skeppen, det är möjligtvis att det är skeppsfasen. Men helristningarna är så fascinerande och bronsåldern är oerhört fascinerande. Därför att om ni tittar på bronsåldersgravarna i Halland, det här är min karta som jag har flottat in på, så ser ni de här högarna, gravarna, som ligger. Och det ger ju en klar indikation att det är kusterna och det är upp med åarna som vi har de här bronsåldersbosättningarna. Då talar vi om cirka 1500 f.Kr. till 1000 f.Kr. Bronsåldern sätter man allmänt 1-8 till 500, men de här högarna de kommer i mitten av det spannet så att säga. Att de låg ut med kusten är ingen tillfällighet. Därför att kommer vi längre upp så har vi de enorma hällristningsfälten i Bohuslän. Och ni vet vattnet, marken har ju höjt sig va. Så de låg ju skvalpade precis in till vattenytan, de här ristningarna en gång i tiden. Så de har alltså varit direkt kustanknutna, de här såna här ristningar, många av dem. De har kommit i paddelkanoter och normalt så ser ju en ristning ut så här då man ser antalet personer som sitter där och så paddlar man. Jag ska inte gå närmare in på det, men de har direktkontakt med Mykene och hela det området där nere. Vi hade alltså 1300 f.Kr. Direkta, i stort sett direkta kontakter med Medelhavsområdet. Och då bubblar det plötsligt upp därför att i skolan får man lära sig att den stora fina kulturen där nere, det är ju stor och fin, men vi var ju primitiva barbarer här borta. Och det är någonting som vi får dras med, men troligtvis har det inte varit så. Vi kan se den här Lugna Ro-högen. Den är ju avstängd nu, för mig. Du vet inte riktigt vad de ska göra, om de ska renovera eller hur. En gravhög, typisk gravhög. Men det som är unikt när man grävde, det ligger alltså söder om Laholm. Och det som är unikt med den, det var att man hittade ett stenskepp inne i högen. Då har man hittat sen i flera andra gravhögar, men då var det väldigt fint. Och då göt man en betongkappa över alltsammans och så att man kunde gå in från huset i en underjordisk gång och komma upp i gravkammaren. Det var oerhört spektakulärt. Och så här såg det ut. Här ser ni ena stäven på skeppet, så här, och sen så den mannen, i detta fallet som var kremerad, han har begravt sin liten stenkista utanför skeppet, märkligt nog. Det här skeppet ligger runt 1000 f.Kr, 1200 f.Kr. Men skeppet var alltså viktiga, och med dem så färdades man ut med kusterna. Och Halland har ju det särregna att det är ju de här åarna som går ut. Och det är klart att vid varje sån här å, där uppstod det ju någon form av handel eller boplats eller så. Primitiva, sa vi. Aj, aj, aj.
i Danmark har man grävt ut några sådana här högar och de har varit otroligt välbevarade. Det ska ett speciella bevaringsförhållande till, men den här kvinnan till exempel, hon dog 1300, jag har inte, låt säga 25 eller 26 före Kristus. Därför att hon låg i en ekstamkista som man hade urholkat och lagt henne i. Och när man grävde fram det så kunde man borra i den här kistan och ta dendroprover, årsringsdateringsprover, så man kan bestämma exakt när de här dog. En annan kvinna dog några tiotal år senare och man kunde till och med säga att hon dog på den tid under året som man hade hallon, för hon hade hallonkärnor bevarade i magen. Alltså det här är ju på Nationalmuseet i Köpenhamn med fantastiska välbevarande. Men titta på den här kvinnan här, som då, det här det är hennes hår. Vi gjorde ett antal tv-program för Sveriges Television och vi fick då en att rekonstruera den här frisyren. Och så här såg Månsunders kvinnans frisyr ut. Kom igen med de här bilderna med fettiga, slippiga hår som hänger ner och så vidare. Den här tog lång tid att lägga, den här frisyren. Och ni kommer ihåg på 60-talet hade man så här, ni kanske inte kommer ihåg, men vetebullsfrisyrer uppsatt. Man satte en vetebull i och sen så ville man liksom inte tvätta sig, så blev det maskar i vetebullen och hela allt och sånt. Va? De var mer framme på bronsåldern, för de hade av tagen. En sån här boll av tagel som de hade i håret så att det skulle komma ihåg. Det säger lite om det här. Akta er för att kalla dem för primitiva för guds skull, de här människorna som levde en gång i tiden. Ja, vi har de här bronsåldersgravarna. Och då kan ni se en rätt så intressant sak redan på bronsåldern. Den ska följa oss genom Hallands hela historia. Jag har nämligen färglagt de här högarna. De svarta, det är stenrösen. Högar av stenar som man har kastat upp. De röda är jordrösen. Och om vi då tar ätran som går här, så ser vi att det bildar en gräns mellan de här två olika gravskiljen. Man kan säga så, det kanske fanns mer sten här uppe än där, men att det är så fruktansvärt tydligt, det är lite märkligt. Och speciellt som vi vet att ätran spelar en oerhört stor roll i Hallands vidare historia som en gränsmarkering. För när vi talar om Halland talar vi om två skilda områden. Vi talar om norra Halland och södra Halland. Och gränsen går i ätran. Därför så markerar jag det lite gult och det är lite en annan färg där. Visst är det spännande? Redan på bronsåldern så kan man skönja detta här, va? Att det finns två olika falang. Precis, ätran är den som rinner ut i Falkenberg. Falkenberg. Ja, Hörnberg var lite här, va? Sen ja, så där. Du har alltså Lagan, Nisan, ätran och Viska. Laga ner, äta vid, det kommer man det också att skriva. Ja. Ja. Men det är bra, det är bra. Vad sa du? Laga ni, äta vid. Laga nissan, äta viskan. Laga ni, äta vid. Ja, vi äta, ni laga. Ja, ja. Så. Ja, ja. Ja, jag är på oss. Ja, så det är nog en fråga. Ja. Men nu ska vi titta på något som jag tycker är spännande. Vi ska in i Småland. Därför kan jag just. Därför att Småland, det är ju ett jätteområde, ett inlandsområde. Och har de inte haft intresse av att komma ut till kusten om det är en massa båtar och sånt som färdas på kusten? Självklart har de haft det. Och hur ser vi då? Här finns någonting i Småland som heter Finnvägen. Och notera här Finnvägens gräns, hur nära den överensstämmer med Halland norr och Halland söder.
Och så går det in så här. Vi kan väl titta på Småland som jag har lagt ut på kartan här. Småländerna. Smålanden. Det är så här vi möter dem från 1100-talet. Finnveden är ett av de större. Värent också och Njudung. Det är de tre stora. Njudung är det som är inåt landet. Men Värent riktar sig mot Blekinge. Möre, det går ut mot Kalmarsund. Men Finnveden, det. Alltså när man ser de här gränserna så kan, tycker jag att man kan skönja att herregud, någon gång har detta avsnörts, detta här området, från inlandsområdet. Att det en gång har gått ut till kusten, detta här. Vad har vi här då? Här har vi runstenar. Och där i Bolmen här har vi ju väldigt mycket runstenar. Och det är lagen som går in här. Och där är en runsten, den röda där. Vi tittar på den runstenen. Den är från sent 900-tal, rest under Harald Blåtands tid. Och där står det så här. Tumme reste sten denna efter ös ur brodersin. Han var Harald Konungs skeppare. Hoppsan! Här har vi alltså en skeppare, en stor man, som sitter mitt inne i Finnveden i slutet av 900-talet och som var i tjänst hos den danske kungen. Ja, men det stämmer. Det kan vara det här området liksom har haft sina kontakter ytor inåt. Så när vi talar om Halland så ska vi tala om det som ett gränsområde mellan landet innanför, i detta fall Småland för södra Halland och Västergötland för norra Halland och kusten. Hur det där riktigt hänger samman och när det uppstår var och när det avstyckas, ja, det är lite svårt. Men av 870 så ser man ju att då är det en sån norrman som färdas ut med Hallandskusten. Och han berättar ju då att han har danernas rike på Barbors sida till han kommer till Själland. Så på något vis så är detta danernas rike, men då kanske Finnveden också en gång har hört till danernas rike. Västergötland. Vi har de här runstenarna, Haraldstenar, i Västergötland också. Västergötland har varit alltså riktad åt väster. Men är det inte mycket Västergötland som går mot Estland? Där det är någon som vi har varit och läst på utanför Åsarp eller något sånt, ja. Där de mot Estland. Men kommer de väl ut till kusten så tar de skepp. Du måste ha ett skepp. Ja. Och hur når kusten närmast, det är så man måste säga det. För mig att det är faktiskt Viskans dalgång, den här brunstenen, så är jag inte säker. Okej, då kommer vi in här. Det här är en krånglig bild, men jag ska försöka förklara. Detta är Öresund. Detta är Löddeköpinge. Här går en å, så här, inså. Och detta här är enorma, stora boplatser, eller handelsplatser, internationella handelsplatser från 800 till 1000 efter Kristus. Köping, ordet Köping, det är plats, en handel, internationell handelsplats innan städerna uppstår. 800 till 1000, man har grävt där. Och sen så på andra sidan då, där ligger Harald Blåtands borg. Harald Blåtand, han som enade Danmark på 970-talet, 980 cirka, och som anlade sina borgar. Och om ni tar den bilden här, en å som går in, här kommer forsarna. De kan inte komma längre in. Och så tittar vi på Laholm. Och hej vad det liknar, detta här, precis. Man kommer in här från havet och det krunglar sig så här. Och så har vi då forsarna här, man kommer till det. Och vad har vi här? Här har vi en stor köping. Vad har vi grävt här på den här holmen? Mer än 1300 gravar från vikingatiden. Och det var likadant i Löddeköping. Mängder med gravar. Därför att Harald införde ju kristendom.
Och här har vi en stor brant. Precis så ser vi till Lönköping också. Och där ligger Haralds rundborg här uppe. Och så har vi en Klemenskyrka. Och en Klemenskyrka, den bör ligga på 1000-talet. Det är det helgonpatronen. Och det verkar som om det är Haralds som har anlagt många av de här Klemenskyrkorna. Detta har varit ett enormt centra, handelscentra här. Och det är vägen upp till Bolmen. Rakt in i Finnveden här. Så här ser de här Haralds borgar ut. Det är så kallade trelleborgar. Vi har grävt ut en massa sådana. Om vi tittar på Laholm så har vi en märklig rundning här i gatorna. Och där får faktiskt plats en trelleborg där. Det är bara det, man har ju inte grävt där. Och Klemenskyrkan ligger där, en träkyrka. Och det ska alltid utanför en ringborg finnas en träkyrka. Och denna bör vara helgad åt Klemens. Så det stämmer här. Det stämmer med dig, det stämmer med gravarna, det stämmer med Köpingorten. Han lägger inte den mitt i Köpingorten, han lägger så att han kan kontrollera det med sin garnison. Och då är vi alltså på slutet av 900-talet. Och så här ser hans borgar ut. De ligger som en stråk här. Vi har en uppe i Oslo också, med stor sannolikhet. Och han erövrar ju vikingarna och Osloområdet också. Och detta var hans territorium, så att säga. Och det upprätthöll han med sina garnisoner och sina soldater. Och de här borgarna har ju bara stått en kort period. Vi håller på att lämna vikingatiden. Och det är då som vi möter Nissan första gången. I Saxo Grammaticus han berättar om sjöstriden vid Nissan 1062 utanför Nissan. Det var den danske kungen Sven Estlesen som samlat sin flotta och här mötte han den norske kungen Harald. Det gick illa för danskarna, skåningarna speciellt, de flydde på natten. Det är ju givet att jag ska bara säga det som skåningar, alltså, men jag måste ju vara ärlig. Men skåningarna hade en man, Aslak, och han blev fullständigt galen, enligt Saxo Grammaticus. Nu skrev ju Saxo detta i slutet av 1100-talet, så vi får ta det med en nypa salt, men det är ju ändå roligt, va? När han såg att det höll på att bli galen, då klädde han av sig helt naken, beväpnade sig med en stor träpåg, hoppade över till fiendeskeppet och rensade fiendeskeppet från alla fiender, som det hette. Han var så kallad bärsärk. I den här versionen, från sent 1800-tal har man inte avbildat honom naken i den här bokversionen. Det var lite för vågat i slutet av 1800-talet, så här är han med frydligt påklädd. Sverige och Danmark, gränsstenarna. Här ser ni ett antal stenar. Jag har inte med snutrask eller något sånt där. En sten där. Där har vi Dalabäck, vi har Vaksnäs, vi har Vitesten, vi har Brimsesten. Det bestämdes nämligen mellan två kungar, svenska och danska kungarna, att man skulle sätta gränsmärken som markerade var Sverige respektive Danmark var den gränsen gick. Man har stridit om detta här, man har velat ha till 1200-talet. Men det stämmer inte, det stämmer med Sven Estrisen i mitten av 1000-talet. Satte man de här stenarna. Och då möter vi den första hallänningen. Man utnämnde nämligen fyra från Sverige. Och sedan så män. Och sen så Tole, Tote och Toke från Jutland. Gunnkild från Själland. Dan från Skåne. Och Grimulf från Grimitunum i Halland. Och dessa skulle då bestämma var de här gränsstenarna skulle stå. Vad symboliserar de här gränsstenarna? Nu får vi höra vad ni tycker. Vad kan de symbolisera? Det är en gräns givetvis, men vad är det för företeelse som bör finnas där? Kungarna i de olika rikena. Ja. Men det bör ju vara så, mina kära vänner, att du går inte ut mitt i skogen och sätter en sten mitt i ödemarken så ingen människa kan se.
Är det inte rätt så logiskt att man har satt stenarna vid dåtida vägar, huvudvägar, mellan Sverige och Danmark? Det borde vara rätt så logiskt. Men då stämmer inte detta, för det finns ju inte vid åarna. Läser ni i böcker så här, åarna, jätteviktiga, vid kusten, och sedan så följer man åren. Glöm det! Åarna, sankmarker och sånt vid sidan. Alltså, kusten var ju viktig, som åmynningarna var viktigt. Men själva åförloppet upp, det var inte duggviktigt för vägarna. Utan de la man ju där det bäst passade dem. Kanske gärna på höjdsträckningar, så att man slapp sankmarker och sånt. Och de ligger inte alls vid åarna här. Ja, den ligger, Danabäck ligger där. Det är också en sån här sak som jag tycker är så väsentlig. Så här har troligtvis varit ett antal huvudvägar från det dåtida Sverige ut till kusten. Ja! Medeltida kyrkböter. Harald Blåtand är en märklig person. Inte bara det att han fick en pil i ändan och dunk när han gick på toaletten i princip. 986. Enligt legenden så blev han ju sköten när han satt på toaletten i skogen av Hallentoken. Men det är också en legend, men det är ju rätt så intressant. Han var en stark kung. Läser ni Franske Bengtsson så är han ju en bedrövlig kung med tandvärk. Och så vidare. Stämmer inte alls. Jag skulle kunna prata länge om Harald, men ska inte göra. Men innan Harald Blåtand, innan 1000-talet efter Kristus, så flyttar byarna. De ligger inte stationära på sina platser, utan man har en by några hundra, så flyttar man den, och så flyttar man. Efter Harald Blåtand så skapar man, det troligtvis införs plogen. Och då skapar man de här bygränserna och jordgränserna och sånt, och då blir det samhällena statiska. Så de här byarna som vi har, de går ner till 1000-talet i princip, men inte längre, utan då ligger de mer utspridda. Om vi då tittar på den här bilden här, och så tittar vi på ettan igen, och då ser ni att det är betydligt fler byar här. Tätare med byar än det är här nere. Här nere är det kolossalt tomt med byar. Så där, även där har vi alltså en klar, så att säga, skillnad på norra och södra. Kommer vi in på skogsområdena. Detta är, här har jag lagt ut, de kända skogsmarkerna 1650. Man talar om i Halland här att tradition var att det var skog från norr till söder och att ekorn hoppade i ek och boktoppar från Västgöta till småländska gränsen. Det där må väl vara kanske inte riktigt rätt, men som ni ser så är det ju koncentrerat här på 1600-talet här inne, och det beror på det att man har skövlat väldigt mycket skog. Det är ju lövskog man har här. Man har inte barrskog. Och lövskogen, det har den nackdelen att du kan inte bygga hus med. Så du måste transportera husvirke från Småland ut hit. Svenskarna klagar redan i början av 1500-talet på det där att hallänningarna, de stjäl ju all vår skog här till husbyggen liksom. Men varför skövlar man så mycket? Ja, kolning. Man behövde träkolning. Varför det? Därför att man hade ett järnbrukarland. Man bröt ju järn här, myrmalm och sånt i stora mängder under medeltiden. Och det går ett enorma mängder med träkol för att hålla milorna igång. Det kan vara en förklaring. Vi har en annan näring, var också laxfisket givetvis, som var mycket omfattande.
Men det som är intressant är att när vi kommer fram på 1200-talet och 1300-talet så finns här inget kustfiske. Alltså när det, ut med hela Öresundskusten så blommar det ju upp ju. Det är ju sillamarknader, tyska ansan kommer och så. Det existerar inte heller. Det är till och med så att Halmstadborna, de har egna fiskelägen i Malmö och ska ner och i dragar under medeltiden. På slutet av 1500-talet så finns det bara två fisklägen här i Halland. Två fisklägen, små fisklägen. Mer finns det inte. Hur ser då en bondgård ut under medeltiden? Vänta, får jag fråga? Ja, visst. Gissade jag förklaringen där varför det inte fanns kustlägen innan. Ja, okej. Det är alltså, för att, det var också, det är ju silen som jag till, va? Om tar mig inte. Varför silmarknaden uppstår, det är ju Hansan, den tyska Hansan. 1150 cirka grundas Lübeck. Och vad behöver man för att handla med fisk? Vad är det man behöver för att handla med fisk? Salt. Just det, sand. Och det har vi inte här. Vi vet att man, i exempel Ås kloster på 1100-talet, att man hade saltutvinning i liten husbehovsskala. Men för att salta in i tunnor och sånt måste du ju fräka ner salt. Liksom. Och det får man, tyskarna organiserar sig från Lüneburg, får man saltet i de här gruvorna som transporteras till kusten och där gör man tunnor, lägger saltet i tunnorna, skapar de här skeppen i tyskarna som har kuggarna och sen så kommer man till handelsplatserna, där har man organiserat inhemsk fiskare som fiskar och så köper man upp och sedan så packar man det och sen så får man hem igen. Saltet behövs tyskarna, utan tyskarna hade inte skånska sillarna funnits. Och av någon anledning så är de inte intresserade att gå upp här. För de har ju hela den här rika området här nere. Varför ska man frakta sig så långt? Alltså under en sillepåk, den varar ju i 2,5 månader. Så gällde det att få ner skeppen så snabbt som möjligt och sälja dem upp igen. Och så långa vägar, det är ju oekonomiskt. Det kan ju vara en sån sak. Det är så att sillamarknaden existerar alltså inte i Halland. Utan det är en företeelse som slutar i princip när vi är i Helsingborg. Alltså, det går inte höger upp. Bohuslän då? Var fick han salt ifrån? Varför det går? Bohuslän. Ja, men Bohuslän är ju inte sillahandel heller. Det kommer på 1700-talet. Då får du den stora expansionen på 1700-talet. Men det talar om en helt annan ekonomi, det var inte sant. Det fanns två fiskelägen, vad då? Låt mig tre veckor till. Första Sverigeomjummen. Ja, precis, exakt. Det är rätt. Vad ska man ha på oss? Ja, det är väldigt svårt. Det är väldigt nej, och den här kustnära trafiken. Och då kan man ju tänka sig den här kustnära trafiken. Här har ju varit handelsplatser. Det är ju helt klart, va? Men det har inte baserats på handel med fisk. Utan de här handelsplatserna har säkert berott på att de uppstår här därför att det är ansiktet utåt från inlandet. Det är där de har sitt så kallade omland. Det är där de får varorna ifrån och så vidare vad man handlar. Så vad handlade man med det här med? Man kunde handla med mängder med saker. Under senare tid så är det ju oxar mycket som man driver till kusterna och så. Men för att då komma in på detta här. Sydgötiska huset kallas också andra benämningar, men jag brukar använda sydgötiska för det tycker jag är fint. Det kännetecknas, det här ligger söder om sydöst om Halmstad. Det kännetecknas av en låg byggnad i mitten där man bor. Och sedan så är det en ekonomilänga där man har mat. Och sen så är en länga, eller en bostadsdel, inte länga utan del av ett hus där man har kreatur, djur.
Detta är egentligen en vikingatida gård. Detta är en vikingatida hus. För de vikingatida långhusen såg ut så här. Men i mitten hade man, det var det som var jämnhöga. I mitten hade man en stor eldstad, där bodde man. Sen fanns det ett gavelrum i vardera änden av huset där man kunde ha förråd och djur och så vidare. Men så kommer man på det att, hej, vi kan sänka detta här taket. Vad bra, sänk med det taket. Och då kan man få bättre värme och sånt. Och varför kan man sänka det? Man hade ju en öppen eldstad här tidigare. Att det kan man sänka taket om du har en öppen eldstad, då brinner det upp. Nej, man inför en sak. Man inför rökugnen. Rökugnen, det är en sluten kupol där du eldar här. Va? Sedan så, i början så är det kallt, det är tjocka lerväggar. Så kommer ryken och sen så, när det blir varmt så slutar du ryka och sticker du till. Och på det viset så kontrollerar du eld här och du får värme. Då kan du sänka taket och då får du bättre värmeekonomi. Så det här sydgötiska huset, det är egentligen ursprunget till det. Det är vikingatidens låghus. Och de finns speciellt här i Småland, Blekinge och södra Småland, Blekinge och Halland, norra Skåne. Ni har ju Gallberget här i Halmstad. Där har ni den här mangårdsbyggnaden. Men där finns ju också en alldeles utmärkt sydgötiskt hus. Inte sant? Där har man satt en skorsten, men det är ju sentida saker liksom. Från början var det rödgummar man hade. Häradomar i Halland. Här ser ni, allt sammans, det går i den riktningen. Ni hade 8 olika härader. Häradomar uppstår på 1000-talet. Detta heter ju Halmstad härad när vi lär känna det på 1200-talet. Men det har ju inte hetat Halmstad på 1000-talet, för Halmstad fanns ju inte som begrepp där. Så det är ju en juridisk, en skatteteknisk indelning av ett landskap. Men ni ser återigen, en av de viktiga häradsgränserna, den går i Ettra. Den delar norr och söder. Jaha, det var så långt. Nu är vi inne på medeltiden och det här med befästningar och städer är ju intressant. Här ser ni de här fyllda fyrkanterna, det är slotten, sen så är de lite grövre fyrkanterna, då är det befästa sätesgårdar och sen så sätesgårdar. Och här ser ni hur de ligger koncentrerade vid kusterna. Ligger i princip ingen alls här inne i inlandet. Men jag la in den svenska sidan också. Och det är ju rätt så intressant. Och här ser ni då ett stort slott här, Örestein, som ligger i Viskans dalgång. Vi har Kindahus och Oppenstein som ligger här vid Ettran, upp mot Bogesund. Och sen har vi Pixboy som ligger och kontrollerar Bolmenområdet. Notera här också hur otroligt många sådana här sätesgårdar det är i Bolmenområdet. De ligger där ju av en viss... Det är ju adelsmännen som äger detta. De måste ha haft ett stort intresse av detta, samtidigt som vissa gränsbefästningar. Samtidigt så kan jag tänka mig att de är väldigt intresserade av att ta del av handeln som finns i området. Inte sant? De vill tjäna pengar på detta här. Varberg, om vi tittar lite på det. Det har sitt ursprung, vi går tillbaka till 1200-talet. Vi hade en greve Jakob som råkade i onåd hos den danska kungamakten. Därför 1286 så mördades den danske kungen i Finrups lada i Jylland. Och Jakob, han fick skulden för detta. Troligtvis så var han oskyldig, men han fick skulden för det. Och eftersom han då hade detta som förläning, det här området, så drog han sig tillbaka. Och enligt traditionen så är det han som börjar bygga Varbergs fästning. Han allierar sig med den norske kungen.
Så plötsligt så har vi en norskt intresse i hela norra Halland. Och här i södra Halland, där sitter en prins, eller i varje fall en arvtagare till den danska kungamakten, som äger detta här området. Så det är danskt. Så här har vi, nu börjar vi märka den här klara skillnaden här i ettran mellan norr och söder. Jag vill säga lite längre fram i tiden, så plötsligt så, eftersom detta allierar sig med Norge, så har vi en norsk prinsessa Ingeborg som var gift med en svensk hertig som blev mördad. Det här är, nu är vi inne på 1300-talet, alltså det är så krångligt, det är så krångligt så det är inte klokt. Och de blir mördade till höger och vänster, och det, alltså, det är konstigt att det inte är någon Hollywood regissör har tagit upp ett sånt här ämne. Alltså, de skulle kunna göra världens såpopera i 100-200 avsnitt på detta här. Jo, hennes Game man... Of han... Thrones 2. Vad sa du? Game of Thrones 2. Ja, ja, precis, precis. Nej, men hon hennes man blev då fängslad på en julafton i Nyköping av sin bror och kastade fängelse över land. Där dör han. Och då gifter hon sig med, jag tror att han heter Porse, Knut Porse eller sånt där. Han sitter här på Varberg och de är allierade med svenska, hennes son blir en svensk kung efter en tid och så. Och hon sitter här och det är en rädligt fruntimmer. Ja, jag, alltså när jag tittar lite så där bakom kulisserna så försöker jag, är det en klok kvinna detta? Drottning Margareta av Danmark den första. Jag tycker att hon var väldigt intressant, alltså var mäktig och maktlysten, men hon var klok. Men det här har jag inte möjt för Ingeborg alltså. Men okej, putte samma. Vi är inne på 1300-talet och 1300-talet är de stora stridigheterna i Halland. Och det är just det här, den norra Halland och den södra Halland. Det är alltså norska intressen, svenska intressen kontra danska intressen. Jag ska inte gå in på det, för då bara förvillar jag er. Och där vill ni bli förvillade så kan ni läsa en massa av de här Hallands historia, del 1 eller något sånt där. Så då får man läsa flera gånger för att riktigt förstå hur det hänger ihop. Men i vilket fall som helst så har vi då Varbergs fästning som ligger här. Och ja, jag kan nu hålla med om att det kan vara en anläggning från sent 1200-tal. Men jag tror faktiskt att det har legat ett fäste tidigare där också. Detta var nog inte det första. För ingen ska inbilla mig att han bygger upp hela en sån här borg på bara 10-15 år liksom och säger, ja nu är jag säker här. Utan han har ju givetvis haft någon reträttpunkt här innan. Ja. Men när vi ändå är i Varberg så kan vi konstatera den här staden som ligger här. Och den här staden, den heter ju Getekär, tror jag vad den heter, va? Getekär. Och den omtalas faktiskt redan på 1200-talet. Helt säkert i början av 1300-talet. Arkeologiska utgrävningar har visat att den ligger från sent 1200-tal. Ligger här nära fästningen. Men så inträffar något som är dödspännande här uppe. Plötsligt så lägger man ner den här staden. Och flyttar den ett antal kilometer norrut. Och skapar ny Varberg. 1430 cirka. Här ser ni, när Varberg slott, Getekär, blup, upp hit. Och så lägger man en helt ny stad här. Och där lägger man ett karmeliterkloster. Och det var speciellt kung Erik av Pommern, den danske, som omhuldade karmeliterna. Så man kan misstänka att Erik av Pommern har haft något finger med i spelet här. Men vi vet inte var, vad det är. Och varför har man blockerat denna staden där borta och skapat en ny? Det är rätt så roligt. Detta är skylten som man har satt upp. Turisterna har satt upp. En ny Varberg. Ett nordiskt Pompeji. Det möter man när man kommer in. Och så här ser det ut. Jag vet inte, men Pompeji ser inte ut så här. De blir ju väldigt, nu tänker jag att stå på tyska också, den här skylten, va? Vi snackar om vilseledare, bara för att man har hittat mängder med grejer inom marken här så finns det ju liksom ingenting att säga. Och här har man dessutom en klosterruin.
Ja, jag sökte länge efter den klosterruinen. Jag hittade inte, men jag visste att den låg under mina fötter. Men för en besökare som kommer hit så är det ju rätt så pixelerande. Ursäkta att jag säger det. Men det är ett exempel av många från Sverige som jag tänker, hur har man tänkt här? Vi går vidare söderut. Vi har Falkenberg. Det är en sak som kommer i slutet av 1200-talet upp det också. Och så här ser den här ån ut. Den kommer in så här. Och precis här på den knösen, där bygger man ett stort försvarstorn. Och på andra sidan ån uppstår då Falkenberg. Och här ser ni det här försvarstornet. Det är faktiskt rätt så mycket rester kvar av det fortfarande. Som man kan se på den bilden. Hur har vi det i Halmstad då? Ja, slottet. Där även det kommer ju på 1600-talet. Men vi har faktiskt en borg från 1255 här. Och den ligger här uppe i Överby. Utgrävd av min gamle vän Jan-Erik Augustsson. Och den ligger precis här. Där Nissan som går upp här. Där ligger en borg. Årsringsdaterad till 1255. Byggd 1255. Märker ni att det stämmer rätt så väl med de här borgarna? Att de ligger där, 1200, mitten av 1200-talet. Sådär. Så det är i denna perioden som man bygger borgar ut med de här åarna här i Halland. För att försvara de här landningsplatserna som då åmynningarna utgör. Lagerholm till exempel. Ja, det var ju här från den stora vikingatida gravplatsen låg. Men här har ni också en borg som sedermera byggs ut. Det omtalas på 1300-talet, jag tror det omtalas om tornet vid Lagerholm eller något sånt där. 1318 fick Nikolaus Ulfsson som fogde tornet Lagerholm. Vilket årstal? 1318. Så man säger de här befästningarna, eller det kommer allihopa i slutet, eller mitten på 1200-talet och sådär. Ja. Ja. Jag vill säga, strax efter mitten av 1200-talet, slutet av 1200-talet, där har ni det alltså. Det är en stor borgbyggarepok också. Och sedan så Lagerholm, där är Sankt Knutsgille. Sankt Knutsgille, det är tidiga handelsgillen. Man har till och med hittat stampen, hittar man i Åker. Där står Laholms Sankt Knutsgille. Så Laholm har en mycket, mycket tidig, viktig handelshistoria här i Halland. Låt oss bara, som här ses, titta på lite på de svenska bitarna. Titta på Oppenstein, hur ser det ut till exempel? Om ni skulle besöka Oppenstein så ser det ut så här. Det är inte mycket, man kan tro att det är borg, va? Men jag kan lova er att börja ni krypa upp för den här, det är ju en enorm brant, alltså man blir helt anförd innan man kommer upp hit. Och här har stått ett fyrkantigt stort stentorn högst upp. Med då en förborg, du har inte, det är stupar brant här och måste komma denna vägen. Med vallar och sen så till slut det sista högst upp. Det är de här typiska bergsborgarna som då växer fram också troligtvis från 1200-talet. Så man märker här att här vill man liksom kontrollera, adelsmännen, stormännen vill kontrollera. Örestein är också en sån mäktig sak. Här står vi uppe och tittar ut över Viskans område, alltså det stupar ju brant ner här. Va? Men så här ser det ut idag, va? Och man måste ju ha lite fantasi, man måste ju veta hur borgen ser ut om man kommer åt där. Annars blir turisterna helt här, ja men det här är ju bara en kulle. Om denna stod där enormt många stridigheter från 1300-talet fram till 1500-talet då bönderna blev så irriterade så de köpte borgen för, jag tror det var 100 oxar och så rev man ner dem.